Röst och röstgensnitt kommer såklart att vara en del av våra framtida shoppingresor. Här kommer röststyrning att vara vår perfekta resekamrat. Så jag har försökt förstå i vilka situationer som röst kommer att hjälpa oss. Och jag har kommit fram till 4 huvudkriterier. 1. När vi handlar saker som vi inte behöver se. 2. När vi handlar saker av vana. Vi handlar samma saker om och om igen. 3. Multitasking. När vi gör andra saker samtidigt. Och 4. I stängda miljöer. När vi inte vill bli störda av familjen eller arbetskamraterna eller medresenärerna på tunnelbanan. Om du nu funderar över de här 4 kriterierna och tänker efter vad som skulle vara den perfekta shoppingupplevelsen som uppfyller alla 4 kriterier. Vad skulle det vara? Jag har mitt svar. Fundera en liten stund och kolla sen på filmen och se om vi kommer fram till samma sak. Hej John, det verkar som att du är på väg hem. Mm. Haft en bra dag? Okej. Ja, okej. Det är ju onsdag idag. Jag tänkte att vi kunde gå igenom shoppinglistan inför helgen. Okej. Bra. Vi börjar med mjölk. Du brukar handla 3 paket. Blir det bra? Ja, 2. Okej. Bananer. Hur många? 4. Okej. Tomater. Vill du ha vanliga eller cocktailtomater? Ja, cocktail. Okej. Ett paket på 250 gram. Blir det bra? Ja. Check. Smör då?